peux, tu veux mon attaque? Pas chelou. Idén fick jag egentligen för 2 år sedan när jag stod i kön på ICA. Och jag såg att det som tog tid i kassan var att var helt enkelt betalningen. Och då tänkte jag att det måste finnas ett snabbare sätt att betala på. Och det var liksom starten till Quickster. Handen håller alltid med dig. Det är en smidig teknologi. Den är också väldigt säker. Varje persons venstruktur är unik. Hej! Hey. Oh, vad roligt att vi ska köpa ja, den nu då. Kanon! Back. Tack ska du ha! Det är svårt. Man. Koden finns där för att man ska ha ett extra moment. Där man stannar upp lite, kollar att beloppet är rätt innan man genomför betalningen. Det är så himla smidigt och så slipper man ha kontanter med sig. Och här i skolan så finns det inte så många bankomater, vilket är väldigt skönt. Så att man kan smidigt och betala med handen. Det går snabbt. En liten kaffe? Ja. 7 kronor, tack. Varsågod. Jag tycker det är så himla smidigt. Att man, har man glömt pengar så går det att lösa ändå. Man slipper springa upp och ta ut med kortet och det blir så omständigt. Så att så himla smidigt bara. Smidig lösning. För att man inte behöver ha någon mobilapp eller någonting utan allting sköter sig självt. Det är lite unikt och spännande, så jag tror att det finns ett intresse och nyfikenhet kring det här systemet. Men i längden så handlar det om det är kanske enklare och hur pass säkert konsumenten upplever att systemet är. Och det är ju viktigt att det är fördelar relativt andra system. Och jag känner ju att här finns ett antal fördelar som
ett antal parametrar där man kan slå eller komplettera befintliga system. Så att det kan mycket väl vara så att den här idén kommer härifrån, men sen är det någon större företag som gör en annan variant eller köper upp det här företaget, och men man vet aldrig.